Efter att Donald Trump valts till USAs nästa president så skickade Sveriges statsminister Stefan Löfven ett gratulationsbrev, enligt Aftonbladet. Men när Aftonbladet ville se brevet hänvisade regeringskansliet till sekretess och nästan hela innehållet visade sig vara överstruket. Allt utom inledande och avslutande fraser hade dolts. Orsaken uppges vara att om innehållet röjs riskerar Sveriges förbindelser med andra länder att störas. I början av brevet kan man se hur Stefan Löfven skriver “Kära presidentvalde” och hur Sverige gratulerar Trump till vinsten. Löfven skriver sen hur Sverige värdesätter samarbetet med USA. En relation som sträcker sig långt bakåt och bygger på ömsesidiga intressen. Avslutningsvis skriver Stefan Löfven att han hoppas att de båda länderna kan fortsätta med sin goda relation. Men där är helt tvärt emot mot hur det såg ut när Sverige och dåvarande statsminister Fredrik Reinfeldt gratulerade Barack Obama till segern efter valet 2012. Då lämnades brevet ut i sin helhet.